Jag har världens bästa jobb. Som lärare jag kände nog ganska fort att det här är nog den platsen jag kan jobba på resten av mitt liv. Att få jobba på Svenska i Vanda känns viktigt för mig. Det är jätteskönt att komma på jobb. Man hittar alltid stöd. Tryggheten är utan trygghet kan inte man utmana och de vågar inte pröva. Jag försöker vara en förebild för det viset. Att det är inte så farligt om det händer någonting. Att man vågar vara sig själv. Det modigaste man kan göra, våga vara sig själv.